Hej allesammans, idag ska vi öppna en ny adventskalender och idag ska vi öppna inget mindre än H&M Beauty. Och den här har varit så efterfrågad. Och jag har två stycken, vilket betyder att en av er kommer att få chansen att vinna en av dessa. Jag har fått en ifrån H&M att öppna, men jag har köpt vinsten själv. Och jag tycker att de här oftast är jättebra, de kostar väldigt lite. Och de brukar vara så himla trevliga på insidan. Ni röstade på Instagram och jag sa, okej. Let's open it alltså. Så idag kör vi alltså H&M Beautys adventskalender. Och den är så gullig i år. Det står House of Makeup Treats 24 Days Makeup Calendar Vegan. Och det här är alltså H&Ms egna kalender. Jag hoppas verkligen, eller egna märke liksom. Jag hoppas verkligen att till nästa år, nu när H&M har ökat sitt beauty liksom fokus himla mycket, att de ska släppa en, du vet, blandkalender som Lyko och Kix och sånt också gör. Det vore så himla roligt till nästa år. Hur ni vinner ert eget exemplar, det står nere i beskrivningen. Och det är väldigt, väldigt simpelt. Det är bara att tävla nere i min beskrivning. Okej, det här är en sån här kalender som jag kommer behöva lägga platt. Det är därför den här kan stå här och se vacker ut. Och så tänker jag att jag ska använda min trusty och mördaren här då. Eller jag menar, försiktigt öppna den med all försiktighet som jag har i kroppen. Och nu vet vem jag är, Ching eller Chong, jag heter Margareta. Genom åren har jag öppnat hundratals adventskalendrar. Och jag vill säga att jag är något av en adventskalender expert vid det här laget. Och jag gör ju också skönhetscontent året runt, men jag vloggar också, hänger med er, vi pratar skönhet året runt helt enkelt. Så glöm inte bort att prenumerera oavsett om du vill vinna den här eller inte. Nu hoppar vi in i H&M Beautys adventskalender. Jag vill också säga det att H&M har också en H&M Beauty House of Spa. Och den kommer jag att öppna efter den här videon. Och de kommer gå upp samma dag. Så när du har sett klart den här videon, då springer du och kollar på den. Nu kör vi. Oj då. Lucka nummer ett. I lucka nummer ett har vi ett roller lip gloss. Det är ett lip gloss roller. Och det är alltså ett sånt här läppglans helt enkelt, som är som en liten rollerboll. Väldigt populärt när jag var ung, ska jag säga. Med ung, jag är ju fortfarande ung i och för sig, men när jag var barn. Väldigt trevligt litet lip gloss. Okej. Lucka nummer två. Jag ser inte ens lucka nummer två. Här är lucka nummer två. Hoppas vi får lite fler av de här glitterskuggorna vi har fått, för de är så jävla fina. Det kommer vi att få. Vi har första här. Det här är H&M Beautys. Alltså de har släppt de sjukaste, finaste glitterskuggorna. Det här är typ skimmervarianten. De har också haft liksom renodlade glitter pressade. Jag hoppas att det kommer några sådana. Det här är en jättefin rosa till lila skift. Och så har den lite guldspex i sig. Jättefin ögonskugga. Jag gör en liten serie nu på TikTok och Instagram och så, där jag testar lite produkter från kalendrarna. Vill ni se något speciellt? Let me know. I will do it. Nu kör vi. Lucka nummer tre. Har vi ett läppstift. Det här var ett väldigt rosa läppstift. Vi har ett miniläppstift som är rosa med rosa glitter i. Med andra typer av rosa glitter. Alltså det är två olika nyanser. De här små läppstiften brukar vara jättefina. Men rosa med rosa glitter i är väldigt mycket rosa. Även för mig som älskar färg. Även om jag är en basic bitch idag. Så är det väldigt, väldigt mycket färg. Jag hade en jättefin stickad klänning på mig nyss. Men den var så jävla varm att jag tänkte att jag kan inte sätta sig igenom en till kalendervideo. Så skjorta i ris. Lucka nummer fyra. Ja, de här är så fina. Det här är en glitter eyeliner. Och de här önskar jag att de sålde vanligtvis. De här är så himla fina. Alltså det är som en liten glitter liner. Och hur ofta går man igenom, realistiskt nu, en fullstorlek glitter eyeliner? Inte så ofta. Men helt plötsligt vill man ha lite glitter. Och då är en glitter eyeliner perfekt. Man kan lägga det över ögonskugga, man kan lägga det som en eyeliner. Man kan lägga det i brynen, på ansiktet, på läpparna. Och det bara funkar så jävla bra. Svinfina, jag har alla mina kvar från H&M Beautys adventskalendrarna genom åren. Några börjar säkerligen bli dåliga, jag använder dem inte as ofta. Men helt plötsligt så bara, jag behöver det där typ färgen utav glitter. Så jag älskar dem verkligen, de är svinbra. Lucka nummer fem, en till glitter någonting. Det här är en, oj. Det är så jävla lite text för varje år jag bara, hur ska jag göra det här i alla fall? Jag ska ta reda på vad det är. Det är ett gloss. Åh, luktar kokos. Det här är ett lippgloss med lite shimmer i. Very cutesy. Very demure. Lucka nummer sex. Oh, stick till kinderna tror jag. Det här är en highlighter, eller? Blusher stick står det. Oj, vilken fin färg. Jättefin orange situation. Supergullig. Fullstorlek också skulle jag typ klassa den som. Jag kan inte stress this enough att det här är en
löjligt billig kalender. Lucka nummer 7. Jag har inte fått många nagelfilar i år. Jag tror att det här kanske är andra eller tredje. Det är något företag har lärt sig. Men det är en gullig liten nagelfil där i. That's all we need to know. Lucka nummer 8. Glitter! Yes, det är de här jag menar. Det här är en makeup kalender. Det står bara eyeshadow. Men det här är då det jag menar med att det är packat glitter i de här. Jag vet inte hur ni ser riktigt. Fokusen är så annorlunda mot när jag filmar vanliga videor. Och nej, men de här är bara, jag vill bara säga att man kan också, man kan poppa ur de här i. Om man värmer lite först och limmet släpper, om man vill lägga dem i en palett och så. Det har jag gjort med några. De här är helt otroliga, det är bara ett glitter som är ihoppressat, som man kan lägga till exempel över ögonen och sånt. Helt otroliga. Om jag ska vara helt ärlig så skulle jag köpa de här kalendrarna bara för glitter och ögonskuggorna. För formulan är otrolig och jag kan inte förstå att de inte säljer de här annars. De har haft några lite varianter och så, men jag vill ha dem liksom i det här formatet. För ibland så, man behöver liksom inte ha en glitterpalett om man inte använder glitter så himla mycket liksom. Okej, vad var det där nu då? 9 måste vi vara på. Kan det stämma eller? Lucka nummer 9, lipgloss, I think. Det här måste vara ett lipgloss också. Oj, luktar frukt. Frutti frutti, genomskinligt rosa läppglans. Very cutesy. Lucka nummer 10, oj vad fin. Glitter highlighter, den är jättegullig. Alltså förlåt, men den här är jättesöt. Det här är en flytande highlighter med väldigt, oj vad mycket det kom ut ur den direkt. Den bara exploderade över hela mig. Aj, lägg av, ser ni eller? Åh, jättefin. Tänk av den här på kroppen så på julfesten liksom. Jättefin. Den bara exploderade när jag öppnade den så I guess I'm keeping it. Får lägga lite här på benet så att jag inte kladdar runt det här. Åh, nu har jag glitter överallt. Det kunde jag ju gett mig fan på. Jättefin produkt, den här kommer jag absolut att ta kvar. Obviously nu när jag har kladdat benet exakt överallt, men ni förstår. Lucka nummer 11. Vad är det till? Roller lip glans. Lip gloss roller. Samma sak där, det är ett genomskinligt läppglans i den där lilla rollerförpackningen. 11 var det. Boom. 12 är här uppe. Eyebrow gel. En mini eyebrow gel. Very cutesy. Väldigt nice, jag tror att många vill ha lite så gelé i ögonen. Så väldigt bra. Lucka nummer 13. Lip oil. Jag har fått en lip oil, visste, det har vi nog aldrig fått innan tror jag. Det här är i alla fall, alltså en läppolja är ju egentligen bara högre content. Jag ska bara se. Jag ska fuska lite. Ja. Här känns ju dock väldigt mycket som ett läppglans. Läppoljor generellt, åh. Gud vad gott det där luktar, typ så jordgubb. Väldigt många läppoljor liksom är en högre koncentration utav olja. Det är ju olja i läppglans liksom, men en högre koncentration olja än liksom någonting annat. Det är olika på olika läppglans. Men det här kändes mer som ett läppglans, men ändå fint, bekvämt. Tunt. 14 har vi här uppe. Mascara. A little baby mascara har vi här. Det var verkligen en liten mascara, men absolut. Det gör mig inte ett dugg ledsen eller arg faktiskt. Ganska nice. Vänta, glitter. Ja, iridescent glittret. Det här har de haft innan. Exakt den här har de haft innan. Och det är typ som, den går från vitt till typ grönt. Och på annan ögonskugga. Otrolig. Otrolig verkligen. Gud vad roligt att vi får de där glitterskuggorna. Alltså jag var verkligen oroliga att vi inte skulle få dem alltså. Lucka nummer 16. I lucka nummer 16 så har vi ett genomskinligt lippgloss. Cute. Det är väldigt mycket läppglans, men det är också väldigt nice typ för lite yngre generationer och sånt. För att jag tänker typ att många börjar typ med de här produkterna som läppglans och så. 17. Ett lipstick. Vi har ett rött. Nej, det är typ lite mer rostrosa, lite mörkare sådant. Det luktar ingenting. Väldigt tjusig färg. Jag föredrar ju det framför det skrikrosa. Oj, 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 kan jag ju säga. Men jättegulligt. Ta det lugnt, allt bara river nu, jag river allt. Jag är så varm i håret.
Det här är negativa, så här blir varje gång mitt hår börjar växa ut och blir lite längre. Jag har ju väldigt mycket hår, väldigt tätt hår, men de är väldigt tunna hårsorna. Så jag blir så svettig i hårbotten. Och då kliar det. Lucka nummer 18. Eyeliner igen. Och det är en sån här lite rostigare, typ en bronsguld typ. Älskar, gud jag kommer behålla allt ifrån den här. Jag älskar att det är så här. Jag tänker typ att det inte är så mycket man behöver eller så av en sån här kalender, men jag vill behålla allt typ. Utmärkt. 19, där har vi ett stick till. Jag ser ju inte vad det står. Highlighter stick. Återigen. Jättebra, alltså det här är ju perfekt för den personen som precis har börjat med smink eller ska börja med smink. Alltså det här är ett jävla genialiskt drag av H&M verkligen. Och som sagt, jag uppskattar genuint de här produkterna. Det är jag har använt produkterna från H&M Beautys kalendrar i många år. De är svinbra. De har valt så bra produkter. Lucka nummer 20. Där har vi ytterligare ett lipgloss roller. Åh, de här luktar så gott. De luktar så här, ni vet, fruktigt och härligt och gott. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här rollergrejen, men jag tror att jag tycker typ om det. Eller jag vet inte. Lucka nummer 21. Förlåt för harklandet och det, jag vet att jättemånga tycker det är jätteäckligt, men jag gör det liksom inte med flit, men du vet när det sitter slem här, vad ska jag göra? I lucka nummer 21 så är det vad jag tänker anta, vattenmelonläppglans, fuck yes vad gulligt. 21, 22, det finns inte så mycket jag kan säga om läppglans at this point, de är nice liksom. Oh, kolla vilken fin färg på eyelinern! Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Om ni vill så gör jag en TikTok short reel, kallar vad ni vill, kortformat, där jag visar er hur man kan använda sina glitter eyeliner på olika sätt. För att det finns jättemånga sätt att göra det, blir jättefint. Det där var 22, vi kör 23. Det är den största luckan på hela. Åh, ett litet hårband. Det brukar vi få faktiskt. Det är väldigt lite utfyllande den här faktiskt. Ett gulligt litet rosa hårband. Jag är inte arg på det, måste jag säga. Och i lucka nummer 24 så har vi ett till utav glittrarna. Och de här är så jävla fina. Alltså jag kan inte stress enough. Och det är H&M Beautys adventskalender 2024. Jag ska bara stoppa in allt skräp här i så att den slipper då. Oj då, jag slängde iväg den där. För att det ska slippa vara så fult när vi ska prata om den. Det här är precis samma typ av kalender som H&M Beauty alltid har. Men det är en jätte. Det är en fin kalender. Den här kalendern är enligt mig värd varenda liten krona. Vi har väldigt mycket läppglans, men vi har också glitter, flytande highlighter, vi har blush, vi har mascara, vi har brungelé, vi har de här helt fantastiska glitterskuggorna. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur fina de här är. Jag hade som sagt köpt den här kalendern bara för de här tre. Och det här är en jättefin kalender. So I am very excited about it. Om ni vill köpa den så finns den på H&M's hemsida, säkert i butik också. Men jag har inga reklamlänkar så ni går och köper dem på ens hemsida precis som vanligt. Och om ni vill tävla om ett eget exemplar så gör det här nere för all del. Chanserna bara ökar ju fler av kalendertävlingarna som ni deltar i. Jag vill också som vanligt jättegärna höra era tankar om den här adventskalendern nere i beskrivningen. Och så syns vi såklart igen i min nästa video. Bra, tack, puss och kram.